göra. Min säng och sova i natten. Jäklar hörni, vad är jag någonstans? Vart är jag? Grisar. Vad är det här? Ett får? Okej. Hörni, jag hade tänkt att spela Roblox idag. Men helt plötsligt så vart jag inkastad i den här världen. Jag tror vi är i Minecraft. Är det inte så? Sneaky fåret. Hejsan. Jag tror det är Minecraft faktiskt idag. Okej. Alltså jag har ingen aning vad som händer. Jäklar vad högt det där var. Jag tror att vi får försöka sänka ljudet lite. Oj, nu har vi blomman också i handen här. Shit vad nice. Okej. Vi är inne i Minecraft och jag måste... Solen verkar stå högt upp på himlen, men jag måste försöka fixa något skydd. På den här typ ängen. För att i natt så vill jag inte stöta på en massa läskiga zombies och grejer, hörni. Oj, en kalkon! Jag är lite hungrig, jag är lite sugen på att slå den där. Oj! Oj, jäklar! Han hade bråttom. Okej, alltså gud vad elak jag är. Okej. Där fick vi en liten kyckling. Alltså gud vad elak. Jag hade faktiskt tänkt att jag ska bli vegetarian här. Första liksom grejerna som jag... Första gången när jag spelar här så måste jag faktiskt nästan... Där hade vi käk hörni. Nu hade vi vegetariankäk. Jag tänkte så här, i värsta fall så måste jag äta kött ifall det inte finns något annat alternativ alltså. Vad fint det här såg ut. Vi måste försöka undersöka. Vi ska ha en fin plats att bo på. Och kolla där borta. Ni ser det kanske inte. Ser ni att det är en tiger där? Nej, jag trodde det var en minitiger, men det var det inte. Jag undrar om jag ska äta den här potatisen. Det kanske går. Ja, det funkade. Och vi kanske kan ta en sån här rädis också. Vi tar den här löken med. Ser ni hur jag ser ut? Det känns som jag nästan är i typ någon så här älvland eller någonting. Med tanke på hur mitt utseende ser ut. Alltså, kolla med blommorna i håret och allting. Jag är jättesöt tycker jag. Okej, vi ska inte springa omkring så mycket mer. Vi ska försöka hitta någon bra ställe att bo på. Jag tyckte det här stället såg lite safe ut mot den här... här kanske. Så kan man se ut över... Ja. Här, jag har hittat mitt ställe. Vi börjar liksom gräva. Vi måste väl hitta lite trä också. För att... Där. Vi måste ju hitta lite trä för att kunna bygga en bänk. Och sedan efter vi har fixat en bänk så måste vi också bygga lite verktyg. Så var det. Kom igen. Yes, nice. Så där och där. Jag vill inte hugga ner det där trädet. Det tyckte jag var rätt så mysigt. Men vi kan ju dra till skogen här borta. Woo! Och så kollar vi om vi kan försöka ta några trä. Så det där ljudet låter så roligt. Kan vi ta den här då? Jajamän. Fick vi en svamp? Jag gillar att vi har fått nya recept. Så här också. Vi tar och hugger det här trädet här bakom. Det är perfekt. Det går ändå rätt så fort tycker jag ändå. Kom igen. Jajamän. Jag gillar hur mycket djur vi har omkring oss. Då känner jag mig inte så ensam på den här typ ön. Jag antar att det inte är någon annan här mer än jag. Oh no. Jag blir lite rädd.
Jag måste säga, är helt ärligt, man blir lite rädd av det här. Alltså, jag har ingen aning om vad man ska göra i den här världen. Gud! Det är ju en sån där änt, eller hur? Och vad är det där? Åh, oh, gud, vad jag rörde på sig. Vad är det här? Ja, det var bara en fågel. Gud, vilken tur. Okej, jag hoppas inte änten blir arg om jag typ förstör lite av hans träkompisar. Vi får smyga lite om det här. Åh, oh, shit alltså, gud. Och så regnar det. Här var ju lite mysigt över tjej här inne. Åh, oh, det fanns en bit till här. Och en till här uppe. Nu tror jag att vi har kanske tillräckligt så vi kan... Jag vet inte, får man någonting om man ens tar bort det här? Vi springer tillbaka, tycker jag, till våran gård. Lite bagge typ. Springer tillbaka, run, run. Åh, oh, där hade vi en bit till som vi hade missat. Hoppas det slutar regna snart. Jag undrar vad klockan är. Jag har ingen aning om vad klockan är. Man har ingen aning alls. Och så springer vi till vår framtida gård. Här hade vi någonting. Den plockar vi upp. Upp här, upp, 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 upp. Och där hade vi en till bit, en jordbit. Om vi ser till att vi får ju typ, till att börja med måste vi bygga med jord, tror jag. Men jag tänker om vi ska typ göra en liten bänk. Kanske vi ska ställa bänken här. Vi ska se, tillverka. Nej, jag behöver inte ha så många. Sådär, en. Sådär gör man. Jag är ju lite newbie, för att jag inte spelade det här tidigare, så det är därför. So you know. Okej, okay. Hur... Ekträ? Åh nej, det kanske inte är ekträ man ska ha. Okej, okay, vänta, vad händer om man gör så här? Det vart ju någonting. Nej, det vart inte heller. Om man gjorde så här... Då var det E3-plankor. Okej, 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 okej. Nu fattar jag. Vi ska först fixa de här E3-plankorna. Och sådär. Vi tar bort det där. Och nu. Oh my god. Jag är så smart. Okej, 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 okej. Alltså jag börjar bli lite rädd. Det börjar bli mörkt och jag gillar inte det här alls. Okej, okej, vi får typ bygga in oss. Vad tog våran jordvägen? Oh my god. Jag gillar inte det här. Där har vi jorden. Vi har ingenting ljus heller som vi kan använda oss av. Det är så mörkt, hörni. Jag var inte beredd på det här. Jag var mer förberedd nästan när jag körde det här första gången. Sådär, jag tror inte någon kan komma fram här. Eller här kanske. Vi bygger det här med. Alltså nu är det så mörkt. Vi går till bänken. Och sen så måste vi kolla hur man gör en fackla. Det måste vi göra. Åh nej, kol. Jag har ingen kol. Jag tror vi klipper tills det händer någonting mer. Men det känns inte som att det gör det alltså. Jag gick upp hit för att speja lite och jag ser ett skelett där borta. Och där är nog en zombie också. Men som tur var verkar det vara så lugnt. Det ser också ut att vara en zombie. Jag har faktiskt kunnat lyckas överleva. Jag måste försöka bygga en säng så jag kan sova här i natt. Hittills så kan jag inte göra så jättemycket än. Så vi får bara vänta ut stormen. Och vänta ut tills nästa dag. Jag tror att jag gör så här att jag tar och gör en massa ekträplankor för att det lär vi behöva göra, antar jag, med allt det här trät. Det finns säkert någonting bättre sätt att göra på än det jag gör nu. Jag antar att man kanske kan ta alltihopa, tänker jag.
Nu blir det bara att jag typ tar det här. Så, nu har vi i alla fall 41 plankor. Jag har vågat mig ut lite i min boning. Jag har faktiskt en griskompis som sällskap här nere. Och där borta har vi ett skelett. Här verkar vara så safe ändå. Vi måste göra en säng så fort det blir dag. Och lite vapen också. Gud, nu har jag nästan tappat bort mig. Vart är jag någonstans? Åh nej. Det där vill vi inte ska hända. Det är en zombie. Hjälp mig. Kom, låt mig få komma in. Här är grisen. Släpp in mig. Oh my god. Det blev ljust. Eller det börjar bli ljust i alla fall. Herregud. Vad glad jag är för lite ljusare. Snart är vi i säkerhet, grisen. Jag undrar om vi ska kalla honom Pumba eller någonting. Han ser ut som en vårdsvin. Det är säkert elakningar ute fortfarande just nu. Men nu känns det lite mindre läskigt i alla fall. Vad är det här för lysande sken, undrar jag? Åh gud! Vad är det för lysande sken som är där i vattnet? Det måste vara en... Oh my god! Okej, nu är vi illa ute. Vi hoppade solljuset. Det där skulle vi inte mucka med, tror jag. Det där, vad det nu var. Jag har ingen aning vad det där var. Lite mina kor och grisar här, vet du. De blir man glad av i alla fall. Nu ska vi se. Vi ska hitta lite får. Om vi ska göra en säng så behöver vi ha lite ull, tror jag. Kom igen. Jag slår bara som 17 med den här, får vi se om jag får några ull utan. Jag fick... där måste vara ull. Är det ull? Ja, vit ull. Nice. Och där... Jag fick ingen vit ull utan den där, verkar det som. Jo, den ligger här i. Så nice. Och upp. Nu är det en till, ett till får som jag behöver fixa. Och vi tar den här då. Här är vårt nästa offer. Kom igen. Slå då. Perfekt. Och vi behöver hugga ner ett träd också. Så att vi tar den här. Det ser ut som den där kalkonen när jag badar. Åh gud, så glad jag är att jag överlevde första natten faktiskt. Jag är så överlycklig över det. Nej, det har vi ju gott om. Vad säger jag? Ja, vi tar den här också. Så, och den där med. Eftersom att vi ändå håller på. Vi behöver mer trä. Också dessutom närmare. Så där. Har vi plockat upp allting? Verkar som det. Alltså, kalkonen låter så kul. Okej, då går vi till vår arbetsbänk och kollar hur vi gör en sån här säng. Hörrni. Jag vet inte, men det där ser ut att vara kol. Ja, ingen aning, men det säger mig att det är kol där. Okej, det här måste vi göra någonting åt. Men vi går in på arbetsbänken. Och. Nej, nu gick jag in. Vi ska så. Och tillverka. Är det typ en där. Och sen så får vi se om man får till det här. Ja då. En säng och sova i natt. Herregud vad glad jag blir. Och nu vill jag faktiskt kolla om vi ska om det är kol där. Det hade varit asgrymt, för vi behöver facklor så att man ser någonting när det börjar bli lite mörkt. Behöver också göra någon typ av yxa. Behöver också göra så att det lär vi behöva göra en... Nej, fel. Om vi ska göra en pinne. Där har vi det, ja.
Så vi får 4 pinnar där. Och det är ju bra grej ifall man ska bygga typ en yxa eller någonting. Och sen då? Om vi sätter ut 2 pinnar där. Nej, jag ska inte ha hela den där bunten. Sätter ut en där. Vad händer om vi gör så där? Ja, då vi får en yxa. Oh my god! Gud, vad hände jag känner mig helt plötsligt. Vad mer kan vi hitta på? Vi har en yxa. Vi kan väl göra typ... Jag antar att vi kan göra typ en till verktyg. Vi ska ha en pinne där, en till där. Vad händer om vi gör så där? Ja då, vi får en så här, är det ekträplang? Nej, vänta. Där. Träflåhacka. Nej. Nej, nice. Alltså ni fattar inte hur lyckliga jag är. De här är ju väldigt basic antar jag, men det är alltid någonting. Och då kan vi sova, nu när vi har en säng, då kan vi sova bort också. Nätterna på ett annat sätt. Tror ni att vi kan äta den här svampen? Jag kanske inte ska göra det nu. Den där, jag vet inte vad jag ska göra med den här blomman. Vi kan använda den bara så här ändå. Jag vill inte använda typ mina hackor riktigt än. Vänta, alltså, vi ska se. Träflåhackan. Jag undrar om man kan använda den för att testa förstöra det här blocket. Verkar inte som det. Och yxa tror jag inte man använder. Jag tror att vi behöver vi behöver göra några trä, lite trä igen och eller trä pinnar i alla fall ska vi göra. Ta några här så gris. Så där och då tar vi lite pinnar där. Men vi jag undrar om det är det här då. Vi ska nog göra en pickaxe. Så vi tar en där. Vi tar till och med gör dubbel pickaxe, tänker jag. Och sen så tar vi trä. Titta, nu har vi en pickaxe. Eller till och med 2. Så, och med den. Nu ska vi se, inventory. Vi kanske ska ha möjlighet att använda den också. Vi behöver inte ha de här svamparna och det där. Sådär, nu borde vi kunna mina tycker jag. Vi går och kollar om vi kan göra det. Oj. Hoppla, hoppla. Så. Är det där kol? Vad fick vi? Jag tror att det är kol. Vilken jäkla tur vi måste ha då. Det här är ju bara att köra här på. Jag har ingen aning om det är kol eller inte, men det ser vi om vi gör så. Ja då! Oh, halleluja! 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 Ja, hörrni. Alltså, det där ljudet är så jäkla läskigt, men jag tror att det är ingen fara. Det är nog den där tigern som vi såg tidigare. Hörrni, vill ni att jag fortsätter med Minecraft med min lilla gubbe här och jobbar och sliter? Jag tror att vi kommer överleva en natt till lätt. För nu som sagt för så håller jag ändå på att få till det här. Har jag byggt en säng. Alltså mot alla odds måste jag säga. Det var väldigt så här. Första natten var väldigt jobbigt för mig. Kommentera om ni vill se mer utav Minecraft. Ifrån mig. Hej då.